Det ska handla om social selling, pipeline marketing och framtidens beslutsfattande och just det här med att kunden tar beslut i grupp och vad som egentligen är kundens drivkrafter och hur vi kan få veta vad kunden egentligen drivs av på riktigt. Istället så växer fram en säljare som blir en värdeskapare, som blir en utvecklare, som tillför andra typer av värden som inte går att googla fram. Vissa kallar det här för challenger sales, inside sales. Vi kallar det för kundvärdesorientering. Säljorganisationerna är de som är ansiktet utåt. Det är de som är absolut viktigaste i dagens organisationer. När vi pratar med våra 500 toppchefer så säger de det att de största förändringarna kommer ligga närmast marknaden. Marknad och sälj, det är liksom det som driver hela utvecklingen framåt. Det är där som alla innovationer skapas. Det är där som egentligen all utveckling sker. Det är att försäljning är ganska likt förändringsarbete eller change management. Och den första gruppen som man måste få att vilja förändra sig, det är de man träffar. Och det svåraste ibland, det är inte att de ska gilla det ni säljer. För det säger de ofta, det här är ju skitbra. Problemet är att det räcker inte. Vi måste hamna på topp 3 eller topp 1 i prioritet. Jag tror att säljarna kommer inte att dö ut på något sätt om vi nu pratar den här produktförmedlaren. Men det finns vissa experter i USA som säger att av USAs 18 miljoner säljare idag så kommer 3 miljoner att finnas kvar år 2020. Om vi tittar på Economy Experience Design som är någonting som kommer starkt för er som är intresserade av sådana forskningsresultat. Kreativ fakturering är här för att stanna, va? Vad är det för någonting? Jo, fakturan ska i framtiden ge kunden en spännande nära spelet upplevelse. Det kommer en faktura, vad kommer hända nu? Så i samarbete med Svenska Spel har jag designat en skallad skrapfaktura. Vi gillar information. Men det här är en utmaning för oss. För det är nämligen så att våra hjärnor har sett likadana ut i närmare 30 000 år. Det här, mina vänner, är version 1.0. Och det är ingen ny version i sikte under fjärde kvartalet 2013. Det fungerar även i B2B. Det här är en studie från 93 där man lät professionella inköpare av elektronik, i det här fallet strömbrytare, alltså som sitter och köper in elektronik, fick utvärdera olika strömbrytare, fick sitta ner, känna, ta på dem, precis som i Coca-Cola, ett blindtest, fick inte veta varumärkena, och så ett annat test fick de veta vilka varumärken det var på de här strömbrytarna. Och vad hände? Jo, samma sak, ordningen kastas om. När man vet varumärket, trots att man får känna, ta på den här strömbrytaren, så tycker man, jo, men den här är ju bättre kvalitet, för att man vet att den kommer från ett känt varumärke. Att olika företag fattar beslut på olika sätt. Och det är så att ni kan vässa ert erbjudande, er säljansats i all oändlighet. Men så länge ni inte förstår er kunds beslutskultur, hur de fattar beslut, och så länge som ni inte lyckas matcha ert erbjudande och er säljansats med den här beslutskulturen, så kommer ni förlora affären.